Innan jag började på utbildningen så har jag jobbat på en restaurang och varit flygvärdinna. Att jag kom in på den här utbildningen, det förändrade verkligen hela mitt liv. Att få en chans att jobba med såna professionella lärare och komma in i hantverket på en sån grundläggande och professionell nivå. Skolan är trevlig, vi är en blandning av människor, vilket alltid är trevligt. Både i vår klass och i hela utrymmet som vi delar med många andra. Jag tror att möjligheten att få jobb efter den här skolan är jättebra. Jag hade praktikplats i England på ett företag och var där 2 månader. Jag kände att den här skulle passa mig som handen i handsken. Jag har länge funderat på vad jag ska göra, vilken utbildning jag ska välja, vad jag ska ha för jobb. Och så hittade jag den här utbildningen och känner att ja, nu har jag hittat rätt.